EST står för effektiv samordning för trygghet. Och det är en arbetsmetod för att på ett systematiskt och ganska lättstrukturerat sätt samordna alla kommunens förvaltningar, externa aktörer. Socialtjänst, skola, fritid, fastighet, vi säkerhetssamordnare, men också aktörer utanför kommunens egna verksamhet, exempelvis polisen och olika fastighetsbolag, väktarbolag. Det fungerar så att varje verksamhet, alltså skolan har ju sin bild av vad som händer och sker i deras verksamhet, och socialtjänsten har sin bild. Men genom EST så får alla varandras uppgifter av vad som har hänt, vad som händer just nu och vad som kan eventuellt hända i framtiden. Så man får en gemensam, vad vi kallar lägesbild, av vad som är exempelvis oroligt, vad vi behöver göra och för att skapa en bättre trygghet. Jag tror att det kommer betyda jättemycket, för att i polisens värld så är ju det som händer, eller det som är anmält, är det som sker egentligen, om man ska vara krass. Det här kommer bli ett sätt för oss att mäta otrygghet, inte bara faktiska brott. Ja, framförallt så ska man vara väldigt kritisk till sociala medier och vad som delas där. För att vi har ju ett klimat där nu där man kan skriva egentligen vad som helst och att det blir sanningar. Riktigt så är det ju inte, och det sprids väldigt mycket falska rykten och saker som händer. Och den här meningen, vad är det som händer, vet jag inte hur många gånger jag har läst. Så att man kan ofta förklara vad det är som händer faktiskt. Samhällsskydd idag, varför vi heter så, det är ju att vi jobbar med mycket bredare idag. Vi samverkar mycket mer med andra förvaltningar och aktörer ute i samhället. KSC, det är ju kommunernas samordningscentral. Den är ju för det hela mellersta Skaraborg. Det är ju Skara, Götene, Varsmed, Tidaholm. Och här sitter ju personal och jobbar 24-7 hela året. Och jobbar med larm och information. Vi jobbar med EST-modellen, så kommer vi dela varandras lägesbilder och göra en gemensam lägesbild, så vi kan få en bättre framförhållning och en bättre syn på vad ska vi jobba med, hur ska vi jobba framåt och vad är det som har hänt. Och då kan vi göra en orsaksanalys och så jobba med olika åtgärder som kan göra förbättringar och göra det tryggare i samhället.